Idag så ser vi svenskar 30 miljoner klipp varje dag på YouTube. Det handlar om komiska klipp, debatter, Bill Clinton som visade jag ett klipp på tidigare. Det var väl kul. Ja, det var sådär roligt. Det finns nog roligare. Men jag förstår att det liksom träffar dig rätt i hjärtat. För det är väl det handlar om, att man hittar saker som man själv tycker är roliga. YouTube är i varje fall, vad ska man säga, en videoplattform där vem som helst egentligen kan bli stjärna. För man laddar själv upp filmer. Mm. Greta Thurfjell, som är redaktör på nöjesguiden.se. Varmt välkommen hit. Varmt välkommen också Jonas Ring, alias Spacey? Nästan. Spacey är bra. Ja. Just det. Fasiken. Ja, det är okay. Jag hade ju tränat ändå på att säga det rätt. Vi körde några fraser där ute. Ja, och så tränade jag och sen så glömde jag det innan vi kom i sändning. Det var ju synd, för det hade varit mycket coolare om jag hade sagt rätt. Ja, det hade varit coolare för dig. Men det hade varit mycket coolare för mig. Jag tar verkligen inte illa upp. Men ditt alias då, Spacey, har 830 000 följare på din YouTube-kanal. Det är ju fantastiskt. Ja, det är mycket människor. Ja. Galet mycket människor. Ja. Och vad är det du gör där? Jag spelar ett spel som är det största spelet just nu i princip, som heter League of Legends. Och jag spelar det ganska bra. Men min grej är inte att jag är väldigt duktig, för det finns ju proffs som spelar det här på professionell nivå som är extremt mycket bättre än mig. Men det jag gör är att jag försöker vara rolig när jag gör det här då. Och i bästa fall så lyckas jag väl med det, hoppas jag. Kan vi inte bara titta lite på hur det ser ut? Det där är intressant, men det kan vi ju ta efter klippet. Ja, vi tar det efter klippet. Vi kikar hur det ser ut. Shit, you wanna end your run. Na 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 na. Everybody. Na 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 na. Shit, you wanna. I missed the band. Shit. There's the epic moments. Damn, I'm back and I'm here in time for Invade. Here we go. Come on. Whee! Yes, teleport. Here comes PSP. Get him. What? Oh fuck. What did he do? What? Så det vi ser här är ju då att jag spelar med andra, mina kompisar, och det är de också som är med och gör den här kanalen med mig lite grann, för att de blir ju karaktärer också på skärmen så att säga. Ja. Förlåt, jag måste bara, du ville reda ut begreppen kring PewDiePie som är ett stort känt namn i den här världen också. Ja, den största i princip kan man ju säga. Det som man ska komma ihåg är väl liksom att det är väl svårt att prata gaming med folk som inte vet vad gaming är. Och då kan jag kan absolut skriva under en linje på att säga, ja, men jag och PewDiePie håller på med gaming båda två. Men sen, det är ju lite som att säga att en curlingmästare och ett fotbollsproffs är samma grej. Det är väldigt olika grejer, fast visst, båda vi kan sortera idrotter under sport. Ja, jag förstår. Så att jag skulle kunna gå in på små detaljer om varför vi är annorlunda. Men jag kan också bara säga att vi håller båda på med gaming på YouTube. Ja, men jag fattar. Det kanske räcker på den nivån jag är just nu. Ja, men absolut. Det är där du vill hålla i. Greta, fundera på, hur kan det komma sig att YouTube har blivit så här stort och har fått den här, antar jag, ganska stort inflytande? Alltså, jag tror att det handlar mycket om att, eller egentligen är det konstigt att vi pratar om att det är 10-årsjubileum. Egentligen tycker jag att det är konstigt att det inte kom tidigare. För att på något sätt så är det är nästan svårt att tänka sig vad man gjorde med sina videos innan, eller liksom hur internet såg ut utan den så här massiva mängd videos. Så att, egentligen är det väl ganska självklart att det kom och att det blev så stort, för att det är så, det exkluderar ingen, för att det är så brett. Hur viktigt är det i nöjesvärlden, YouTube? Liksom väldigt viktigt skulle jag säga, eftersom att det är så, som sagt, allting finns. Och allting kommer upp där. Så att det finns liksom inget sätt att dölja saker från YouTube. Jag skulle också vilja lägga till just det att allting finns. Det är också det som är så underbart, att du kan ha en hobby. Din hobby kan vara att du karvar små trähästar. Och det finns en publik för det när det går globalt på YouTube och liksom gör innehåll kring det. Exakt. Och det går att göra ett jobb av det i nästan alla fall också, vilket är ganska coolt. Men får jag ställa en riktigt stor dum fråga? Hur ska man använda YouTube? Man får väl använda det som man vill, tycker jag. Eller det finns ju vissa liksom små riktlinjer du kan sätta in om du vill säga så här, jag skulle vilja nå en stor publik och jag skulle vilja ha det som ett jobb. Då finns det vissa rätt och fel jag skulle vilja påstå att man kan göra. Men som vanlig konsument, som ju de flesta av oss ändå är. Ja, alltså då tror jag att det är ganska ovanligt att man går in på YouTube och tänker nu ska jag sätta igång här. Nu ska jag börja med det här och det här. Mm. Det är väl väldigt mycket vanligare att man får klipp skickade till sig, eller att man vill se något särskilt. Man är så här, åh gud, den här gamla musikvideon som jag såg på MTV när jag var liten, den skulle jag vilja återse. Jag skulle säga att det är en bit av det, och det är jag skulle säga att det kanske är den äldre generationen som också använder YouTube på det sättet och
jag vill inte alls sätta vilken generation vi är i här vid bordet, för det handlar inte om ålder, det handlar om användningsgeneration på något sätt. Mm. Och jag tror att det däremot finns extremt många som har, precis som alla andra sociala medier, ett flöde där man har valt vilka man vill titta på. Och där, de här prenumeranterna som jag har liksom, jag är i ett flöde av massa andra innehållsskapare kring massa andra saker och krigar lite om platsen att bli tittad på. 830 000 prenumeranter skulle jag säga att det var. Ja, men precis. Just det. Och väldigt många tittar ju på YouTube som att man går in och här är min tablå för dagen och nu ska jag titta på de filmerna som jag vill titta på liksom. Mm. Och inte att man just söker upp den här specifika filmen varje gång. I tv-branschen så pratar man ju väldigt mycket om att YouTube är det som kommer att konkurrera ut det vanliga linjära tv-tittandet, när man kan bestämma själv precis vad man vill se och när man vill se det. Ser du den utvecklingen framför dig? Ja, men kanske inte just i form av YouTube, alltså, utan då tänker jag snarare kanalers playtjänster som ju är någon sorts så här avgränsade YouTubes, för att det bara finns just en typ av klipp där, eller att det inte är så brett som annars. Men absolut, att i viss mån så sänder ju, ja, i viss mån så sänder ju också kanaler sitt, eller de lägger ut sitt material på YouTube och tycker att det är så här viktigt för att nå nya publiker. Så, ja. Det finns ju mycket listor på YouTube. Ska vi ta och titta på det musikklipp som är mest klickat i Sverige? Ja. Open Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Open Gangnam Style. Fråga. Gangnam Style tror jag alla har sett. Men varför du hade är det så väldigt många som klickar på den här? Vad är grejen? Ja, men då är du inne på den här härliga topicet som kallas viral video. Mm. Och viral video, det kan man ju liksom läsa hur många artiklar man vill om och hur man skapar en sån och ins and outs och bla bla bla. Men jag tror att det är väldigt svårt att bara liksom kunna sätta fingret på vad det är. Det kan vara att den slår en specifik nerv som folk pratar om just då, eller så kan det vara att den liksom bara har det här som är så härligt internet och weird som i Gangnam Styles fall. Men alltså, är inte en del av Gangnam Styles framgång att man också tog upp det i, det mer i de traditionella medierna och sa titta vilken stor grej, att det liksom blir som en växelverkan, titta vad stort det här är på nätet, och så visar vi det linjärt och sen så går folk in och kollar på det på nätet. YouTube hade ju, eller de har så här aprilskämt varje år, och då tror jag att det var så att 2013, alltså om det kan ha varit efter Gangnam Style kanske, så var deras aprilskämt att det är de som skapar alla de här, så här virala videorna, typ. Ja, men det och sen så Ice Bucket Challenge som kom efteråt, alltså att det skulle vara de som låg bakom allt det. Mm. Mm. Det var det liksom, ja, men, ja, och det kan man ju typ tänka sig på sätt och vis att det inte att det är det, men att det ändå, alltså de ligger ju bakom väldigt mycket av det. Mm. Jag kan tänka mig att Gangnam Style också är att det är så generationsöverskridande, för även riktigt små barn såg eller ser på det här klippet och försöker dansa också. Mm. Du hade ju rörelserna också. Hur var det nu? Det är den här. Ja, just det. Och sen någon sån eller någonting. Ja. Du var ju grym på det. Du kan ställa dig upp. Och... Finns ju mer än musik också. Ska vi se den video i Sverige som inte är musik som är mest klickad? Ja, precis. Mm. Så jävla gullig. Nej. Charlie. Ja. Han är så snäll mot sin lillebror. Och så garvet där. Garvet viktigt. Han är så himla snäll. Kolla. Det är helt sjukt att den är så otroligt lyckad. Ja, men varför är den här så oerhört populär? Det är jättesvårt att säga, för det är ju gulliga barn, absolut. Jättegulliga. Det är, så här, det är gulligt att titta på. Jag blev själv så här... Men det är... Alltså, jag kan inte säga varför just nej, det jag tror fruktansvärt inte. Ja, och jag tror inte att det är så lätt att hitta någon mönster heller. Utan liksom, men det som är viktigt däremot att komma ihåg är att om man pratar YouTube som helhet så har du ju liksom, det här är en del av det. Du har de virala klippen som sprids och skapar liksom, globala små liksom, säg- och internskämt mellan människor. Mm. Och sen har du det andra som är det som jag pysslar med, som är liksom, det handlar kanske inte om att slå virala hits och få hela världen att prata om någonting, utan det handlar om att skapa ett innehållsflöde likt ett vanligt tv-program som det här, som folk vill titta på dagligen eller veckligen. Liksom. Mm. Och det är en annan del av YouTube. Mm.
Ja, vad tror ni att vi kommer att hamna? Om 10 år när vi sitter här, alla 4 igen, vad kommer vi då prata om när det handlar om YouTube? Vilken väg går vi åt? Alltså jag tror att vi kommer bara se att det här med att kunna göra innehåll om hobbysar som kan vara hur små eller stora som helst, det tror jag är det som YouTube framförallt har som sin absolut största styrka. Och vi pratar ju ofta om att här kommer TV och har världens kris och här kommer YouTube och tar alla tittare. Absolut, jag tror att den skiftningen ser vi och den kommer fortsätta att liksom hamna lite där. Men sen kommer det liksom, jag tror vi kommer hitta ett stadie där man tittar så här mycket på TV, man tittar så här mycket på YouTube och internet. Och jag tror inte det ena konkurrerar utan andra, för TV har också något ganska unikt som YouTube inte liksom konkurrerar med. Men det så får vi sätta punkt och tacka er för att ni kom hit båda två.